Jeg I København for å kikke på disse damenes helt nye collaboration med Ellos. Gratulerer, Frida og Sophie. Men takk. Fantastisk fin kolleksjon. Kul at du gillar den. Ja, og så det så gøy, fordi jeg ser at dere har på dere samme piss. Ja. Men stylet helt forskjellig. Ja. Og da lurer jeg på, det sånn denne prosessen har vært? Altså, dere jo søstre. Men to forskjellige individer. Nej, men det tror jag, plus att vi gillar hyfsat samma saker, till exempel skjortan. Men vi har olika kroppar och ser olika ut, så därför kan man ju styla det på två sätt. Ja, men jag tycker att det är den bästa symboliken för det här faktiskt. Att vi är liksom same same. But different. Men, men different. Det är två sidor på varje mynt liksom. With a lemon twist. A lemon twist. Men har du tänkt på det när du designar kollektionen? För du, som du säger, du är mer curly. Du bruker toppen denne veien. Du litt lengre. Ja, og litt lengre. Har man tenkt, har det vært vanskelig når man har laget dette samarbeidet og denne designprosessen? Har det gjort det vanskeligere enn hvis man skulle gjort det alene? Nei, men jeg tror at det er det som gjør en kommersiell. For at vi har hittet Frida Pieces og sen Sophie Pieces. Det her er en typisk klänning for deg. Så det gjør at vi liksom har på riktigt prickat in, tror jeg, hela målgruppen, forhåpningsvis. Men jeg tror alla känner igen oss när man ser de här kläderna. Ja. Både i färger, när man ser mönster och i plagg. Ja, absolut. Men varför är farmanjentene, kan man kalla det det? Ja. Farmantjejerna. Det kan man. Varför är farmanjentene och Ellos en så bra match? Min top of mind är att, eller i varje fall nu talar jag för mig själv. Ja. Jag kan faktiskt tala för dig också, tror jag. Ja, det får du göra. Jag tror att vi har det här kommersiella tänket i oss. Ja. Vi är inte så här fashion creddy coola, utan så här, jo. Nej. Jo. Nej, men, vi har liksom, man älskar bärbart mode, man gillar liksom att tipsa till folket än till kanske moderedaktören. Och sen också så här, det ska vara ju någon som gör grejer för barn i det här samarbetet. En aktör som har både dammode och barnmode. Ja, och som tänker e-commerce. Ja, visst. Men är det sån när du dressar upp barnen av deras hemma? Att nu ska vi matcha. Alltså, du är det och jag har tagit efter. Ja. Sen jag fick en dotter. Ja. Jag tycker att det var så gulligt. Ja, men det är väldigt gulligt. Ja. Kan ni fortälla lite hur ni har tänkt med denna mor och dotter kollektionen? Vad ni tänkte när ni gjorde den designen? Det skulle vara liksom den perfekta semestergarderoben. Så alla pieces du behöver när du ska åka på din sommarweekend nu framöver. Så är det liksom, det här är allt du behöver. Om du tackar liksom, så har vi förenklat för dig och för tittarna.